100%. Alla andra kan vi så. Micke Karlsson, det blev oavgjort mot Hammarby 2-2. Vad säger du om matchen? Det är väl en bra bandymatch tycker jag. Vi är väldigt bra defensivt i första halvlek. Skulle vilja ha igång vårt anfallsspel lite mer, att vi fick lite mer tryck när vi går till anfall och etablerar ett spel på deras planhalva. Men så där är det ibland. Ni tog ledningen efter 20 sekunder. Det måste vara skönt att ta kommandot så här tidigt. Ja visst, vi fick ju en smakstart där och det var skönt. Det var lite väntan innan matchen här att det var straffar och var lite försenat sådär. Så vi blev kvar länge i omklädningsrummet innan. Så det var skönt att vi gick ut och tog tag i matchen direkt. Det blev en målfattig första halvlek, vad beror det på? Nej, det var ju mycket som var på spel, liksom, både för oss och Hammarby. Så båda lagen prioriterade vi defensiven i första hand. Ni går upp i 2-0-ledning, sen jobbar Hammarby in sig i matchen och kvitterar till 2-2. I slutet av matchen, vad tänkte du då? Jag tänkte väl att nu ska vi vinna straffläggningen så vi får den fördelen. Tappar 2-0-ledning till 2-2 där, det är klart att det är tungt och göra det liksom, men så är det i idrott, det gäller att vara med i alla lägen och vi får lära oss att hantera situationerna bättre när vi ska stänga matchen och kanske avgöra den också. Ni vinner straffläggningen och är därmed klara för kvartsfinal imorgon med en gruppspelsmatch kvar, det måste väl vara skönt? Ja, men det är ju skönt naturligtvis. Så där vi har en tidig match imorgon 8:30 redan och men det är skönt att vara klara redan nu. Får vi se. Vi har ju fördel både på Kuzbas och Hammarby så där inbördesmöten och straffläggning så får vi se om vi blir ett eller två i gruppen och vilka vi får möta i kvartsfinalen. Jag antar att ni går för att vinna gruppen. Ja, absolut. Det är ju som jag har sagt tidigare att varje match vi ställer upp i då går vi för vinst och det är ingen skillnad imorgon. Tack så mycket och lycka till imorgon dagens morgonmatch. Jajamän, vi syns imorgon bitti. Axel, det blev oavgjort mot Hammarby men ni är redan klara för kvartsfinal. Men om vi börjar i matchen, hur tycker du att den är? Nej, det är som jag försökte säga igår när jag misslyckades med ljudet att det var tufft. Det blir... Det är två bra lag, men det blir kanske inte fin spel, utan det blir två starka lag som dunkar på varandra. Ni tog ledningen tidigt, bara efter drygt 20 sekunder. Hur kändes det? Ja, det är väl bra, skönt att leda, men det blir lite så här konstigt. Jag såg inte ens vad som hände, så det blir kan vara lite svårt också. Men jag tycker det gör det bra. Ni går upp och leder med 2-0 där, sen jobbar Hammarby sig tillbaka i den matchen och kvitterar sent. Hur gick tankarna där? Ja... Vi försöker ju hålla i stången liksom. Ja, de vill göra mål 62 liksom. Och det är lite typiskt. Det känns som alltid, man får ju alltid en till chans liksom. Så det är tungt. Men vi vänder och vi gör det till något bra. Vi vinner straffarna så det är starkt. Ja, och ni är klara för kvartsfinal med en gruppspelsmatch kvar. Hur skönt är det? Det är grymt skönt. Riktigt skönt faktiskt. Kan man fokusera tillräckligt mycket på morgondagens match mot Vodnik i gruppen? Ja, fan Vodnik, det är också ett världslag liksom, så fan det är bara klart att vinna den matchen. Det är ingen snack. Tack så mycket och lycka till imorgon. Ja, tack så fan. Det är det.
finns det mer förutsättningar. Det kan ju bli. Thank you.